Hos sajten Buyers Club kan du finna smink och hudvård från stora märken som Chanel, Dior och Lancôme till superpriser. Rabatten på produkterna brukar ligga på mellan 20-60%. Buyers Club är en medlemssajt och för att kunna shoppa behöver du registrera dig som medlem. Som tur är kan du göra det genom inbjudan du får via denna länk. Här är några av våra favoritprodukter ur sortimentet. 1. YSL Touché Eclat, den penna såld var tionde sekund. Är YSL Touché Eclat en av de mest ikoniska sminkprodukterna? Concealern fungerar som en highlighter som reflekterar bort rödhet och mörka ringar. Hos Buyers Club kan du köpa Touché Eclat till 39% rabatt. 2. Lancôme Hypnos Drama Mascara. Tack vare den böjda borsten ger den här mascaran maximal volym och fyllighet. Precis vad man letar efter i en mascara alltså. Här kan du köpa den för 239 kronor istället för 395. Max Factor Fall Slash Effect Mascara, eller den här superpopulära mascaran du just nu kan klicka hem för bara 49 kronor. Betydligt billigare än att gå och göra en fransförlängning. Registrera dig via Buyers Club och för att hitta erbjudandet. 3. Superlätt men täckande foundation från Dior. Den här foundationen är för dig som älskar glow. Den suddar ut ojämnheter och ger huden maximalt med ljus och lyster. Klicka hem den för bara 299 kronor istället för 659 kronor hos Buyers Club. 4. Ett nagellack från Chanel. Chanel prickar alltid trenderna med sina lack och säsongens sittfärg brukar snabbt sälja slut. De är dock lite pricey, men hos Buyers Club kan du klicka hem lacket med 39% rabatt. Bli medlem genom denna länk. 5. Estée Lauder Double Wear Foundation. Den här foundationen är mångas favorit, kanske på grund av den grymma hållbarheten. Även i fuktig luft håller den upp till 15 timmar och känns absolut inte kakig på huden. Trots att den täcker allt du vill, har du inte råd att lägga nästan 500 kronor på en foundation, vilket denna kostar i butik, kan du köpa den hos Buyers Club för 300 kronor. 6. Elegant palett från Dior. Den här fina paletten är inspirerad av make-up-artister och innehåller både bas, ögonskuggor, liner och highlighter. Dessutom ingår ett snyggt case i sammet. Du kan köpa den till 39% rabatt här. 7. Bronzer från Guerlain. Den här bronzern anses av många vara den allra bästa. Den har den där perfekta balansen mellan skimmer och glitter. Man får glow, men glittrar inte. Registrera dig hos Buyers Club och köp den med 30% rabatt. 8. Juicy Shaker från Lancôme. Den här söta lilla förpackningen i form av en shaker innehåller en läppolja med färg. Den gör alltså dina läppar återfuktade och mjuka samtidigt som den ger färg och glans. Här kan du köpa läppoljan för 139 kronor istället för 225. Buyers Club har inte bara dessa produkter, utan över 50 000 deals. Du tar del av dem alla genom att registrera dig via den här länken.